la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Nu har vi passerat 300 avsnitt och nu kör vi vidare på 400 till. Eller vet jag inte, men vi får se. Vi hugger in i alla fall. Jag var på Systembolaget i Vänersborg och så såg jag den här. Gårdsöl. Jag blev lite så här, jag som är lite konservativ och jag tycker om gamla saker och så vidare. Så tyckte jag att det här var lite skärmigt. För det är en piga och en dräng som håller på och plockar tarv här ifrån... från en åker och det tycker jag var fint. Blommig som en sommaräng står det. 6,3% och den starköl som ja. Och det står att den är ofiltrerad och opasteuriserad, bryggd och tappad och kvävd och mat och allt. Och det är Kvänum. Det är lite lokalt. Och det är kul. Och på bolagets hemsida så står det att den kostar 35,70 och det var förmodligen det jag betalade. Maltig smak med tydlig bäska. Inget av det tycker jag egentligen om. Men för flaskans skull. Och lite sötma. Skulle vi kunna balansera upp det till lite mer? Ja. Inslag av sirapslimpa, knäck, torkad frukt, choklad och citrus. Och vi kör ett vanligt sånt där glas. Och det är ju från Keanu Brewing från Lidingö. Och fan vad det är på näsan. Ja, det får bli det. Jag hade svårt att stämma mig. Rätt ner i sanden. Tog lite vingar. Så det blir jättebra, men det syns i alla fall. Jag tre formar. Så, jättetrevlig. Kan vi göra lite. Så. Bra, hej. Det ska bli intressant att köra. Oj, det var lite bra om ni lagt i. Det ska bli intressant att känna doften av både citrus och choklad i samma. Undra om det här är ett gammalt recept. Väldigt gammalt. Det doftar. Ja, jag ska säga det är torkad frukt, ja. Lite citrus, lite choklad kanske, lite trevligt med fräsch, lite blommig, ja, blommig som jag beskrev. Inte alls, lite honung kanske. Och så krämigt. Jag tror jag kan tycka om den här. På någonting som är från barnbarn. Nej. Ja. Jag fick oskräm. Kan det vara det? Vita resta. Ja. Bitter. Bäsk. På ett milt sätt. Men ändå bra tryck. Ja, den har sina lite havre, lite ja. Men det är lite aprikoskräm. Det är lite engelsk bitter ale-aktigt. Ja, jag skulle ha en lite sötare. För det här blir väl liksom som att en gammal öl från Rasmus på Luffen-tiden ungefär. Det skulle vara charmigt med tanke på etiketten. Nu är det som att det är en engelsk bitterbaserad öl som liksom gör sitt. Men det blir inte det försvenskade som jag kanske tycker är trevligare. Men jag tycker att den är god. Över förväntan. Mm.
Ja, men det är lite aprikos, lite honung, malt och beska. Det kommer en liten sötma där och där. Det är doften av mer choklad. Citrus, ja. Aprikos, citrus, ja. Jag vet inte. Men jag tycker att den är överförväntad. Jag tycker att den ger ifrån sig en egen liten karaktär som känns igen från andra öl, men samlar ihop till den här fina gammeldagsa flaskan helt enkelt. Och ja, betyg på den här. Jag är faktiskt nöjd, och trots motsättningarna här så säger jag en stark 3,85, för att jag hade inte räknat med det här. Jag kan lätt köpa den här en gång till, absolut. Men jag kanske inte kommer bara, åh, den där ska jag ha igen nästa gång jag går ner till bolaget. Det är inte det. Nej. Så jag tror jag kommer få behöva suga lite på den här i ett litet tag för att sakna den. Men jag ska bli bjuden på den bara, åh, tack, den här kan jag faktiskt trivas med, helt klart. Så 3,8 av 5. Skål på oss här.